Välkomna tillbaka. Linda står beredd att visa oss lite grann hur vårt vackra avlånga land ser ut en dag som denna. Söndag den 14 oktober är vi på. 15 tror jag. 15. Ja. Fasiken också. Det var ju så nära. Nästan. Ja, nästan. Vad ser vi? Nej, men så här. Om man går ut idag efter Nyhetsmorgon så ser det ut ungefär så här om man tittar på Sverige ovanifrån. Ganska mycket moln. Men man ser ju ingenting. Det är helt mulet. Nej, men titta här. Här lyser solen upp i delar av Norrland och vidare ner här i de östra landskapen. Där är det lite varierad molnighet. Ja. Det här vita man ser, det är höga, ganska tunna slöjmoln heter det. Som solen kan lysa igenom på många håll. Mm. Men det kommer mulna på västerifrån under dagen. Aktuella temperaturer, det är 13-14 grader på många håll i söder. Ja, redan det är plusgrader hela vägen upp, kanske lite där. Ja, och det finns en del orter som har minusgrader nu under morgon och förmiddag. Men du, vad hände igår? I Stockholmstrakten igår så gick man ut med dunjacka och regnkappa, precis som vanligt. För sånt väder har det ju varit sedan i april ungefär. Just. Men då plötsligt så blev man svettig. Ja, det är ju ovanligt varm luft som ligger inne över landet nu. Ja. Om vi tittar på hur temperaturerna kommer se ut fram på dagen så kommer vi ha 17-18 grader här nere. Och det hade vi igår också i södra Sverige. Ja. Så det är för årstiden väldigt varm luft som sveper in över landet. Hur länge får man götta sig i den då? Ja, idag har vi 17-18 grader. Sen har vi ett regnområde som kommer röra sig in här över Mellansverige under kvällen och natten. Kommer ligga kvar över norra Sverige fram på dagen imorgon. Och då blir det också riktigt blåsigt. Åh nej, det är det som är det värsta. Blåsten. Blåsten är jobbig. Så att mycket hårda vindbyar här inne över land och mycket hård vind i fjällen. Mm. Och molnprognosen för södra Sverige här imorgon, den är lite osäker. Mm. Om vi har så här mycket moln som den här kartan visar så kommer temperaturen att ligga på 16-17 grader. Men skulle det spricka upp lite mer så solen får visa sig så kan vi säkert nå upp mot 18 grader imorgon också. Mm. Kanske dryga det. Mm. Mm. Och sol på många håll över Mellansverige. Och sen på tisdag, då har vi ett nytt regnområde som rör sig in. Och då har vi nog sett de här högsta temperaturerna. Sen går vi nog mot lite lägre temperaturer framöver. Då börjar vi trava mot november, som för övrigt är min favoritmånad på året. Kan man inte tro? Ja, jag kanske vet varför. Jag är väldigt ensam om att tycka att den är fantastisk. Men det har med min födelsedag att göra. Ja, jag misstänkte det. Så det är helt egoistiskt. Ja. Men jag vet att du har fått massor med fina tittarbilder. Det har jag fått. Nu under morgonen, man har ju kunnat se en fantastisk soluppgång på många håll. Det här är från Bydalsfjällen och Ulrika. I Sundsvall såg det ut så här hos Mona. Och Tågarp i Skåne, här ser man de här höga slöjmolnen som de kan vara lite olika tjocka så solen har lite olika svårt att lysa igenom. Men, kolla vad fint. Ja, hösten är ju så vacker. Även om det är lite gråmulet så färgerna, titta här. Ja. Det här är en bild från igår, Östergötland. Det lyser ju upp, naturen lyser ju upp även om det är en ganska grå dag. Men kan man förvänta sig att det kommer bli ännu mer färgsprakande eller börjar det? Ja, man ser ju att löven har börjat falla från en del träd. Ja. Du har en hel bild på Europa och då är det någonting specifikt som du vill berätta. Ja, det är det. För här strax väster om, eller nästan ute vid Azorerna, här har vi just nu en orkan faktiskt. Mm. Och det är en kategori 3-orkan som heter Ophelia. Mm. Väldigt ovanligt att orkanen ligger så här långt österut och så här långt norrut på Atlanten. Så den ska vi ha lite extra koll på de närmsta dagarna, eller? Precis. Ja. Den kan imorgon nå den upp mot Irland, då i försvagad form, men kan nog ge riktigt, riktigt blåsigt väder. Och sen ser det ut som att den försvagas när den går vidare in mot Skandinavien. Hoppas. Men vi håller koll på den. Ja, det gör vi. Vi har ju ett nyhetsmorgon imorgon också. Absolut. Tack så länge, Linda.